Nu är Halinas tur att få komma ut i det nya hängnet. Vi ser om hon är ute i dyrt kanske. Bara öppna. Jag tänkte på henne. Vill du bär? Vill du? Vad är det då? Ja, det är fint. Kolla, stäck på dig. Stäck på dig. Så går jag. Kommer du ner? Nej, nu. Lite skillnad.